Om du under de närmaste 20 minuterna inte vet vad du ska göra. Har du kanske lite ångest efter helgens bravader? Är det så att du rent av har bråkat med din flickvän? Eller är det så att du kanske bara inte pallar plugga? Sitt och kvar och njut. Vi kommer se till att de närmsta 20 minuterna kommer du glömma alla dina bekymmer. Du tittar på premiären av Gott snack med Jakob, Fredde och Löven. Kära tittare och välkomna till detta kanske något historiska ögonblick. Det är nämligen dags för gott snack med Jakob, Fredde och Löven här på Steve. Mitt namn är Jakob. Jag som är Fredde. Det är jag som är Löven. Hur känns det idag, grabbar? Det är premiär och stämningen. Den är ju nervös, men det ska bli jävligt nice. Alltså. Kul att komma igång. Den är ju på topp. Man är pepp som aldrig förr. Jag känner mig också laddad faktiskt. Det gör jag. Vad kommer då detta programmet gå ut på? Jo, vi kommer i varje program diskutera ett ämne som ligger oss väldigt varmt om hjärtat. Och dagens program kommer att handla om musiken. Ja, och då tänkte vi fokusera på sommarens hetaste festivaler. Och även diskutera 2012 som mest intressanta skivsläpp än så länge. Men innan vi går vidare, varför är egentligen The Knife Sveriges mest genialiska band genom tiderna, grabbar? Löven. Ja, för ni som kände igen introlåten så är det då Pass It On med The Knife. Fantastisk låt. Vi har alltid varit förälskade i den, men det var framförallt när vi märkte hittat YouTube-klipp för cirka ett år sedan från Senkväll med Luke där The Knife just uppträder med denna låten. Låt oss bara ta oss en titt på det nu.
Paradis, och där såg vi alltså The Knife uppträda med låten Pastis On i Senkväll med Lok 2003. Och nu undrar ni kanske, vad är det som är så otroligt fantastiskt med det här klippet? Jo, men det vi gillar med det är ju när, framförallt när mannen i publiken börjar ställa sig upp och dansa och går ner till sångaren. Han som dansar är Olof Drejer, en i duon, The Knife. Vi tycker att det är väldigt effektfullt och originellt, mycket innovativt. Man har inte väntat sig det, man blir väldigt överraskad. Och det är det vi gillar, man blir tagen på sängen kan man säga. Precis. Exakt. Och The Knife i övrigt gillar vi också bara för att de gör verkligen sin egen grej. De kör på och de släpper bara musik när de själva vill. Och de kör sitt eget race. Det är det vi gillar. Och ett annat exempel är ju Karin Dreyer Andersson som är den andra halvan av The Knife. Hon släppte för 2 år sedan sitt solodebutalbum, Fever Ray. Måste kolla in det. Fantastisk, alla. Fantastisk skiva. Med de orden så kanske vi lämnar The Knife bakom oss, i alla fall för stunden. Det har vi rätt. Och går vidare i dagens program. Det är ju faktiskt så att 2012 har hittills bjudit på en hel del intressanta skivsläpp. Och vi tänkte vi skulle sammanställa alla i en topp 3-lista helt enkelt. Och de som vi tycker har varit mest intressanta hittills i år. Let's do it. Exakt. Den här listan har ju förstås inte varit lätt att ta fram. Det har varit många djupa och långa diskussioner sent in på nätterna. Vi har nästan blivit ovänner på kuppen. Men efter mycket blod, svett och tårar så har vi tagit fram vår favoritlista. Och på plats 3 hittar vi den underbara svenska duon Klara och Johanna. Men som är mer kända som First Aid Kit. Alldeles nyligen blev de aktuella för Skille och de kommer även komma till Wade West i år. I januari släppte de sin andra skiva, The Lion's Roar. Vi känner att vi har varit fans ända sedan 2007, men vi känner att de har tagit det här steget ut och växt upp. Liksom. Systrarna Söderberg, de är vuxna nu och man tar dem 100%. Det är ett band att räkna med. Låt oss då lyssna på låten Emmy Lou från albumet The Lion's Roar. Alltså låten Emmy Lou med bandet First Aid Kit. Varför förtjänar de då en plats på vår lista? Ja, förutom när vi hörde den låten, fantastisk för övrigt, så tycker vi de
innan har de förlitat sig på sina starka röster, men dessvärre har ju produktionen tappat lite och instrumenten har aldrig varit riktigt intressanta. Men Brighters har kommit in med ett bra samarbete och producerat senaste skivan. Och ja, det som har saknats innan, det finns där nu liksom. Och bara tänk att de är 19 och 22 år gamla. Liksom. Det är en ljus framtid de har framför sig. Ja, det är helt otroligt egentligen. De, vi ser fram emot mer av dem. Verkligen. Absolut. Hoppas man får se dem i sommar. Absolut. Då rullar vi vidare till andra platsen. Och där hittar vi bandet The Satisfaction. Ja, det gör vi verkligen. The Satisfaction består av två stycken tjejer. Stacia Irons och Catherine Harris-White. De beskriver sin egen musik med orden material, funk, psychedelic, feminista, sci-fi, epics. De orden har ingen av oss någon aning om vad de betyder och vi är lite tveksamma på att de själva vet vad det innebär. Antagligen inte, ja. Nej. Men det vi vet är att deras musik är riktigt bra och vi gillar dem jävligt mycket helt enkelt. Vi ska nu lyssna på deras första singel, Queens. Leave your face at the door. Turn off your swag and check your bag. From your limbs to your Timbs, get down. But whatever you do, bandet The Satisfaction med låten Queens. Vill man se dem i sommar så kommer de till Hultsfred. Så har ni vägarna förbi så missa inte detta. Jo, snälla inte dig. Men alltså, det vi känner med det här bandet, alltså det balla med, det är just mixen av alla genrer som man kan hinna med på ett och samma album. Så att det är cirka 30-35 minuter långt bara dessutom. Man hinner få med soul, jazz, hiphop, R&B, funk. Jag har säkert missat ett par genrer här. Varje låt skiljer sig från den andra och det gör att man sitter ju på nålar genom hela albumet och det är viktigt. Absolut. Det är det som krävs för att man ska komma på vår topp tre-lista i år, känns det som. Precis. Med de orden så tyckte jag att vi går helt enkelt vidare till plats nummer ett. Och där hittar vi ingen mindre än singer-songwritern Perfume Genius. Yeah. Vägen mot framgången har ju alltid inte varit spikrak dock, utan den har ju kantats av tunga drogproblem och en hel del identitetssökande. Du har ju det. Nyligen släppte sitt andra album och vi ska lyssna på vad vi tycker kanske är årets hittills bästa låt, Hood. Njut. You would never call me baby if you knew me true.
Tack för det. Det var alltså låten Hood av artisten Perfume Genius. Videon kan man ju säga är minst sagt kontroversiell. Det har varit stor debatt bland annat på YouTube med två olika läger. Många gillar den otroligt mycket, andra ogillar den lika mycket. Men vad säger vi? Man förstår ju varför den väcker debatt. Absolut. Det gör man definitivt. Men vi gillar den. Den är... som sagt väldigt känslosam. Man blir berörd när man ser på den och lyssnar på låten framförallt. Starka texter, starka videos, starkt album. Ja, allt passar liksom. Det är en värdig vinnare kan man väl säga också. Absolut, måste jag säga. Precis. Detta var då topp 3-listan vi hade att bjuda på. Jag hoppas ni tyckte den var lika bra som vi tycker att den är. Det bästa just med den här listan är att vill man se någon av de här artisterna så kommer de finnas på en festival nära dig i sommar. Har vi något att tillägga eller är vi nöjda så här långt? Eller? Jag måste bara säga att än så länge har det varit ett fantastiskt skivår 2012 och det är ett antal skivor som liksom hamnat precis under topp 3. Liksom. Men vad ska man göra? Det är en topp 3, det gäller att sålla. Alla kan inte komma med. Nej, det tyvärr. Kan ju inte det, tyvärr. Det är ju en topp 3. Bara det bästa är gott nu precis. Kan man säga. Och då tyckte vi tänker fortsätta med och sålla lite i festivaldjungeln helt enkelt. Vi har diskuterat det här fram och tillbaka och i de här diskussionerna så kan man väl säga att vi mer eller mindre manglade Peace and Loves lineup i år. Det blir ju så. Ja, det får man ju säga. I år bjuder i alla fall de bland annat på artister som Rihanna, Kent, Thåström, Skrillex, Lars Winnerbäck och Regina Spektor. Det vi har emot den här lineupen är att vi tycker att den känns tråkig och ointetsägande. Det är ingenting som man blir helt pir i kroppen av och måste åka dit för. Det är ingenting för oss i alla fall. Precis. Vi kan inte tala för alla. Löven, du kommer inte närvara eller kommer du det? Han kommer inte vara på plats, det kan jag säga direkt. Okej. Okay. Däremot så skulle vi jättegärna vilja höja en flagga för Hultsfred. Det känns som de är tillbaka och att de är tillbaka med råk. På gång, verkligen. De är ju det. Det är bara att kolla in deras enormt starka lineup för året liksom, med The Cure, Stone and Roses, Justice, M83, The XX, James Blake, Jakobs favoritalbum, favoritband, säkta, Mumford & Sons. Eller är det ditt kanske? Ja, men kanske värt att se i alla fall. Absolut, det tror jag säkert. Då tänkte jag att, eller jag känner så här, ska jag säga, att just med Hultsfred, att det känns som att den festivalälskare man är så känns som att man vill att det ska gå bra för Hultsfred. Man vill att de ska ta sig tillbaka till sin forna glans. Eller vad säger absolut, ni om det? Jag håller med. Men problemet är att det räcker inte med att vilja. Det måste liksom hända grejer också. Men jag tror vi verkligen att Hultsfred har en riktig chans att komma igen, kan vi säga. Men den line-upen så borde fler biljetter säljas. Liksom. Vi tycker väl att de i år står lite vid ett vägskäl. Om det går bra i år så tror vi att de verkligen kan komma tillbaka ännu starkare nästa år och rida på framgångsvågen. Men skulle gå lika dåligt i år som det gick förra året då hela festivalen regnade bort och knappt någon var där. Så tror vi att Hultsfred går en dyster framtid till mötes helt enkelt. Tyvärr. Vinna eller försvinna. Ja, det känns som det här är otroligt viktigt faktiskt. Faktiskt.
Om vi då lämnar Hultsfred och hoppar in på Emmaboda för en liten stund, så måste vi bara säga det att Crystal Castle gör comeback efter, ja, när var det senast? Ja, det var två år sedan, va? Två år sedan såg vi dem. Ni var på plats. Ja, vi var där och så. En av de riktigt häftiga konserter. Fetaste det var konserterna det. Någonsin. Ja, det var otroligt ös. Det gillar vi alltså. Då är det ingenting man kan missa i år alltså? Nej, jag skulle nästan vilja sträcka mig så långt att bara enbart det bandet gör det värt att åka dit. Så pass, helt ja. Enkelt. Det låter fantastiskt. Men om vi då tar oss ut på västkusten då, vad har Way Out West då att erbjuda? Jo, Blur kör sin absolut sista spelning. Ja, om man då inte vill missa liksom, en av britpoppens största pionjärer. Man kanske inte är så största Blur-fanet, men som jag kan, till exempel som gillar Gorilla, som bara den, de är samma frontman. Liksom, så det är bara värt att gå och se liksom, och stödja. Och förutom Blur så finns det många fantastiska band som är klara. Liksom. Bon Iver, Refused, St. Vincent, ja, Florence and the Machine. Men vill även liksom, höja upp en flagga för den unge talangen King Cruel. Som gör liksom sin Sverige-premiär. Och ja, det har snackats gott om honom. Och vi tror han kommer göra succé på Way Out West. Absolut. Men det är fortfarande så. Vi saknar väl ett riktigt sånt här dragplåsternamn. Gör vi inte det? En riktig monsterbok. Ja. Mm, vi har ju en intern favorit i alla fall. Ja, det är som liksom så att vi kan slåss med Hultsfred och Roskilde år. Liksom. Och, ja, jag kan presentera den. Radiohead. Det hade varit coolt. Det hade varit drömmen. Vi är inte riktigt där nu, men det hade varit fräckt. Ja. Hoppas kan man i alla ja. Fall. Håller tummarna. Absolut. Och nu, med risk för att bli lite partiska, så tänkte vi komma till sommarens höjdpunkt. Roskildefestivalen. Yes. Ja, den här mytomspunna festivalen har ju blivit något utav en favorit hos oss. De har ju genom åren bjudit på otroliga artister och otroliga spelningar. I år så kan man lyssna på Bruce Springsteen, Bon Iver, Refused, Jack White och The Roots, bara för att nämna några. Vilken lineup. Otroligt stark. Men det är inte bara därför man åker dit, utan med, som Nordens i särklass största festival med över 100 000 besökare, så är ju stämningen på campingen minst lika viktig. Mm, precis. Det är en riktig upplevelse. För mig är det. Absolut. Vi har haft många sköna kvällar på campingen, kan man säga. Så det är minst lika stor anledning till att åka dit. Bara för att hänga och umgås med riktigt sköna människor, helt enkelt. Precis. Så det är ingen festival man bör missa, kan man väl säga. Vi två ska dit. Det är bestämt. Fantastiskt. Ska se vad jag kan göra med jobbet och så. Vi tänkte då snabbt som avslutning visa en bild som man kan hända när man har fått lite för mycket av det goda på Roskilde, vilket man faktiskt kan få, tro det eller ej. Vi vill passa på att varna känsliga tittare. Och med den här bilden på våra näthinnor så tänkte jag faktiskt att vi tänkte lämna musiken för idag helt enkelt. Gör det. Och blicka framåt. För nästa gång är vi tillbaka med ett nytt, riktigt hett ämne. Och Fredrik Löven, jag vill tacka er för gott snack ikväll. Tack själv. Vad trevligt. Och tack så mycket. Vi ses snart igen. Gör vi. Hej då.